Den här filmen ska handla om praktiskt omhändertagande på en operationsavdelning. Det här är enkla och nästan självklara saker, men de är väldigt viktiga, så att jag lägger tid på att gå igenom dem i en film. På de flesta enheter har man någon form av mottagningsenhet eller en sluss in på en större operationsavdelning. Och det är ofta här vi träffar patienten först. Det första man gör är såklart att presentera sig. Förmötandet mot patienten är jätteviktigt och vi måste hela tiden komma ihåg att även om vi träffar tio patienter om dagen så är detta säkert en väldigt stor händelse för patienten och det är mycket möjligt att de kommer att komma ihåg det resten av sina liv. Respekt och lyhördhet är nyckeln till att patienten ska få en bra upplevelse. Ett obligatoriskt moment är id-kontroll och vi stämmer av namn och personnummer med patienten, deras obligatoriska namnband och med narkosjournalen. Nästa steg är att bekräfta med patienten vilket ingrepp det är de ska genomgå. Och På de flesta enheter släpps man inte ens in på operationsavdelningen med mindre än att operatören har ritat på patienten när de ska genomgå ett ingrepp där det kan bli minsta tveksamheter om det är vänster eller höger som ska opereras. Till exempel en pil mot höger knä eller att handkirurgen skriver dig 3 om det är långfingret som ska opereras. Operatörerna är kanske inte närvarande på salen förrän patienten redan är sövd och då är det för sent att dubbelkolla med patienten som vanligtvis är den som vet bäst vad det är de ska genomgå. Vi frågar också alltid patienten om de är allergiska mot någonting. Patienterna tror ibland att vi inte pratar med varandra eftersom vi ställer frågan så många gånger, men eftersom konsekvenserna kan bli deletära och det är lätt att ställa frågan, så brukar vi alltid dubbelkolla innan vi börjar med narkos. I slussen ska patienten ofta förflyttas från en säng från avdelningen till ett operationsbord. En del patienter kan vara perfekt smärtstillade i vila, men detta är ett moment som kan göra väldigt ont. Alltså är det väldigt viktigt med smärtstillning. Här är det bra att använda något potent men kortverkande preparat. Till exempel Rapifen eller Ketanest. Man väljer det preparat som man är bekväm med, men det är viktigt att man ger det chans att verka, även om det står fem personer i slussen och är otåliga att komma vidare. Väl inne på salen brukar det gå undan, men det är viktigt att även då komma ihåg att informera patienten vad det är man håller på med. Och komma ihåg att alltid berätta innan man kryper in på skinnet under kläderna på patienten, till exempel när man ska koppla EKG och blodtrycksmanschetter. Placeringen av EKG-elektroderna är bra att lägga på minnet, Ordningen är som ett upp- och nervänt stoppljus. Rött på höger axel, gult på vänster och grönt någonstans nedom mamillen. Sen kopplar vi blodtrycksövervakning och en saturationsmätare. Det här är minimum av övervakning för de flesta ingrepp. Därutöver har vi möjlighet att koppla på väldigt mycket övervakningsutrustning beroende på patient och ingrepp de ska genomgå. Om allting är i ordning så börjar det nu bli dags att söva patienten. Och här vill jag slå ett slag för WHOs checklista. Den är ett hjälpmedel som det är bevisat att den minskar skador på patienter och den är framtaget internationellt. I min erfarenhet är vi i regel väldigt bra på att använda timeout momentet före operation, men det finns även den gula listan som är en checklista på förberedelse som man ska ha gått igenom innan man söver patienten. Den innefattar ett par saker som vi redan har gått igenom, ID, ingrepp och pilning. Man ska bekräfta att all utrustning fungerar. Vi ska veta att vi har en fungerande pulsoximetri innan vi ger sömnläkemedel och vi ska vara helt säkra på att vi har koll på alla eventuella allergier. Frågan risk för aspiration svår intubation är ett bra tillfälle att dels diskutera vad som framkommit i den preoperativa bedömningen, dels att göra en egen värdering och dels diskutera vad vi har för plan för luftvägshantering när vi väl sövt patienten så är detta vårt ansvar och vi ska alltid vara beredda på det värsta, även om det är ovanligt. Frågan risk för mer än en halv liters blodförlust är ett bra tillfälle att tänka till om vad blödningsrisken är för just denna patienten under det planerade ingreppet och att, om vi kommer fram till att det finns förhöjd blödningsrisk, dubbelkolla att patienten verkligen är blodgrupperad eller om vi har beställt blod, att det verkligen finns på operationsavdelningen. Om detta av något skäl är missat, och det händer ibland, så är man glad att man fångar upp det innan det eventuellt börjar störtblöda. Den sista frågan är, finns det risk för hypotermi? Alltså, kan patienten bli kraftigt nedkyld? Det här är en reell risk under en operation. Patienten ligger ofta bara i ett patientlinne och när de är sövda kläver vi av dem och tvättar ner dem med sprit, vilket kyler kraftigt när det avdunstar. Samma sak gäller för en öppen buk med stora ytor, som kan leda till stora värmeförluster. En kraftigt nedkyld patient mår inte bra när de vaknar och det har direkt påverkan både på koagulation och immunförsvar. Alltså ser vi alltid till att våra patienter är adekvat. Täckta med filtar och vi använder värmetecken lågflödesanestesi och vätskevärmare och ofta temperaturmätning. Det här var en genomgång av egentligen självklara saker som vi alltid gör på alla våra patienter inför alla ingrepp. Vi är besatta av säkerhet inom anestesi och det här är en viktig del av det.